Aqui está chama comércio e essa nas montanhas. Oho, spennende grunn av Ørtjøst. Nå skylder det opp nok tid, ja. Så, hva det blant da? Blant da, så gjør det da. Jag går bara på isen här och vänner i slåsna bara. Ja. Ja, det var så det här alltså. 60 djur. Och där var det också en gång. 60 djur. Ja, så bara helt och tyna. Ja. Hon är akkurat 16 hoppers. Här är så möjligt. 16 hoppers? Ja. Så det blir fördela mer då. Mm. Det blir fördela mer. Det var ger ett med roligt med det. Oj. Det är väldigt bra. Otrolig men sant. Ta fram om du har sagt det. Det är så bra. Det är inte så bra. Hvor fem er det fem her inne? Kan du si at dette er det fint og det er flott? Ja. Ja, hva blir det nå? Jo, bare bare blir det, altså. Jeg kan faktisk spørre opp nå. Det er til rett og slett av denne vei. Det er her og mål. Det er fra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 8, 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